Hej på er och välkomna till en ny växtuppdatering för maj månad. Varje månad så gör jag ju en uppdatering om alla mina växter. Så att jag hoppas ni har lite snacks eller en god kopp kaffe eller någonting så att ni orkar med. Här är min home alone och jag hittade faktiskt videon där jag gjorde en unboxing med den här. Alltså den var så liten, det var typ det här lilla. Nu är den så jäkla stor, men den ger mig nya blad konstant hela tiden. Och lite högre upp så har vi ju min Skindactus Pictus Trebbi. Och den har precis fått ett nytt blad där uppe som ni kan se. Och trivs jättebra på den här platsen. Här har vi min Geopetia sida. Och ja, nu är det ju så att tydligen 2012 så slutar man kalla kallateor för kallateor. Nästan alla mönstrade kallateor har flyttats över till Geopetia. Vet inte om jag uttalar det rätt, men jag uttalar typ ingenting rätt. Så att, bear with me liksom. Min Orbi mår toppen. Vi har ett nytt blad här. Vi har ett nytt blad här. Och vi har ett nytt på gång. Sen har vi min Flamestar som flyttade hit. Jag tror det var i förra växtuppdateringen. Har fått några nya blad, men det går lite långsamt. Men vi har två styckna som är på väg upp. Men sen har vi också de här bladen som inte har något mönster alls. Men de nya verkar ha återhämtat sig bra. Sen så har vi faktiskt en helt ny växt. Och det här är min nya Macchiana. Hur fin. Alltså jag dör. Så gulligt nu att den faktiskt sover. Klockan är 26 på kvällen. Så de brukar gå och lägga sig nu. Men jag kunde inte motstå den här. Så jag har faktiskt sålt min förra som var jätteliten. Och så köpte jag en större. Och den här har jag planterat med kokosfiber. Blomjord och orkidéjord bara. Jag kommer ju sluta använda perlite till i stort sett alla mina växter. Men jag får ju använda upp det jag har så länge. Men den verkar trivas väldigt bra. Sen har vi ju min misto som står här. Och alltså jag älskar misto. Jag har planterat om misto. I samma kruka tror jag eller ej. Jag trodde rötterna skulle vara mycket mycket större. Men det är de inte. Och vi har en hel del nya blad. Som är på väg upp. Den trivs jättebra. Och jag älskar misto. Jag tycker den är så fin. Och lite högre upp här så har vi ju Sensi. Och där har det tyvärr inte hänt någonting. Det går väldigt, väldigt långsamt. Men så länge den lever så är jag glad. Och här har vi Star Wars. Jag var ju tvungen att flytta på Star Wars för kolla här. Alltså nej känner jag bara. Och även här, ja den är egentligen värst. Han stod ju under luftfuktan och det gjorde att de nya bladen tog stryk, vilket är skittråkigt. Och det gick ju bra när Kennedy stod där, men eftersom Star Wars har sammetsblad som det kallas, så klarar de inte fukten alls på samma sätt, vilket är jättetråkigt. Man lär sig den hårda vägen. Även det här nya bladet har skador, men den växer och mår väldigt bra utöver det, så att det är ju positivt. Sen har vi mina silverkallor. Och ja, de mår ju toppen. Här har vi ett nytt blad som precis har slagit ut, vilket jag är jätteglad för. Och min glanssilverkalla som detta är, den bara exploderar. Alltså det är så mycket nya blad konstant hela tiden. Den är så himla stor, men jättefin. Och här har vi min medaljon som jag har faktiskt sett att den börjar få lite gula kanter. Och jag vet inte riktigt varför, om det kanske är min ojämna vattning. För jag, alltså nu sist så hängde bladen ner för att den var så törstig stackan. Den här har jag ju i en kokosfibermix. Och det är väl kanske inte att rekommendera till kallateer. Jag har nog haft lite för mycket kokosfiber nämligen. Så den torkar ut väldigt fort. Jag vet att vi ska ha ett nytt blad precis där. Så att den fortsätter. Och sen har vi min fina monstera. Som har fått ett nytt blad och det ser ut så här. Väldigt lite vitt i detta bladet, vilket skrämmer mig. Men som ni kan se är det i alla fall väldigt stort om man jämför med de här två som är de senaste. Så nu hoppas jag ju att nästa blad kommer ha mycket mycket vitt. Som jag sagt tidigare, bladen på vänster sida
får väldigt mycket variegation. Bladen på höger får tyvärr inte lika mycket. Här har vi min silver sword. Och herregud, vad det växer. Alltså det här är helt galet. Men jag är jätteglad naturligtvis. Och det är ett nytt blad som är på väg precis här. Och nu har jag faktiskt kunnat binda den för första gången. Tanken är ju som sagt att den ska växa sig runt den här bambupinnen. Så att det kommer nog bli väldigt, väldigt fint. Här har vi en Skindaptus Pictus Trebbi och det här är min första stickling för i år. Och än så länge verkar det gå bra. Jag har inte sett att den har liksom gulnat eller så. Så att jag ser bara till att hålla jorden väldigt fuktig nu i början. Så att rötterna har tid att anpassa sig för jorden då den var i vatten innan. Och här har vi en till Trebbi. Det är min Moonlight. Vi har ett nytt blad precis här och vi har även ett nytt blad där. De har inte slagit ut än. Men den här växer som sagt väldigt, väldigt långsamt så att man behöver mycket tålamod. Och kolla här. Här händer det grejer. Så himla, himla roligt. Jag tycker den här växer väldigt fort nu så det ska bli jättekul att få se det nya bladet. Och lite högre upp så har vi min Pink Princess. Och jag har ställt den här frågan i så många olika Facebookgrupper, även på Instagram. Varför är de rosa bladen så jäkla små? Det här lilla bladet som är helt rosa har ju inte ens utvecklats. Men den här jätten som bara kom från ingenstans, den har ju öppnat sig helt. Så jag vet inte om det är så att de rosa bladen inte alls har energin eller vad det är som händer. För jag hoppas ju verkligen inte att den ska se ut så. Den kan ju i alla fall veckla ut sig. Den har ju haft väldigt bråttom så jag har ett till blad på gång här. Jag känner att ta ett blad i taget. Och det gäller även min White Princess för kolla här. Det här bladet har hållit på, jag vet inte hur länge. Men jag försöker komma och slå sig ut. Men här har vi redan bladet som är över. Det har redan slagit ut. Och om ni undrar varför det ser halvt ut. Vilket det är halvt. Det fick en fuktskada på grund av den lilla luftfuktan. Så den har jag flyttat bort. Men ja, så därför är det halvt. Men den verkar klara sig bra i alla fall. Det var ju jävligt synd bara för det såg väldigt fint ut. Här har vi min propagation station. Så vi har två sticklingar av en Marble Queen. Och de växer sig väldigt fort. Ruttnas jättefina ut. Här har vi en Philodendron som jag fick av Emily. Ruttnas ser jättefina ut på den här. Och den kommer nog kunna planteras snart. Inte nästa vecka men kanske om 2-3 veckor. Och sen så har vi ju lilla Gandalf. Och vad har hänt här tänker ni? Har vi rötter? Nej, vi har inga rötter. Men jag håller på att göra en video angående hans resa. Så den kommer komma någon gång i framtiden. Man får helt enkelt ha en jäkla massa tålamod. Vilket jag inte har. Och lite högre upp så har vi ju ett ny växt. Och det här är ju då min Skindaptus Pictus Silver Lady. Jag gjorde en unboxing video med henne alldeles nyligen. Jag hoppas inte att ni missar den. Men så här ser hon ut. Och hon är ju så fin. Jag älskar ju Skindaptus Pictus familjen. Det kan ni ju inte ha missat. Men alltså gud vad fin hon är. Och det verkar ha gått väldigt väldigt bra. Hon var i en snabbiskarantän som jag brukar ha hemma vid luftfuktan. Och sen planterade jag ner henne i en kokosfibermix som hon verkar trivas i. Och sen så har vi Freddy som står här ensam nu när Macchiana inte är kvar. Men som ni kan se det är ett nytt blad där så att vissa ser lite skruttliga ut men han återhämtar sig väldigt bra. Och sen väldigt random så har vi en orkidé som har fått flytta ut hit på grund av platsbrist i köket. Och lite högre upp så har vi min Beauty Star. Och som ni kan se så är det en hel del nya blad som är på väg upp. Och min Silver Anne växer på. Den har inte börjat klättra sådär jättemycket än. Det är en bit kvar om vi säger så. Men det går ändå väldigt bra. Den verkar trivas. Och kolla här. Jag kanske visade det här bladet sist men det är ju så stort. Nu är vi i köket. Och här har det hänt grejer. Jag har så
många tomater på gång och är så jäkla glad. Jag tror typ sist att jag bara hade den här stora, men nu har det alltså kommit många, många fler. Dock kommer jag inte odla tomater här nästa sommar. För som ni kan se, det blir inte så här jättemånga och jag känner att det tar onödigt med plats helt enkelt för mina andra växter. Men vi har ju då även persiljan, koriandern och den jättehöga basilikan. Men det går superbra med mina örter. Sen har vi några nya familjemedlemmar. Vi har min blåa kaktus som är typ det finaste som finns. Jag är ingen kaktusperson. Men när jag såg en blå kaktus så kunde jag verkligen inte motstå. Och jag har även blivit med succulent. Alltså kolla in färgen på den här. Den är ju helt magisk. Och nu tänker ni, men nej. Det ligger ju tre här. Ja, jag ska ta sticklingar. Hur kul. Jag lovar att Emily ska få en. Och sen har jag även frågat min bästa om hon vill ha en. Och sen tänkte jag bara att jag vill göra den till mig själv ifall jag lyckas. Så det är faktiskt väldigt enkelt. Man tar bladen som är underst, vrider av dem, låter dem ligga i 2-3 dagar. Sen lägger man dem på kokosfiber och så vattnar, eller inte vattnar, man sprayar dem. Och sen så tar det typ 60 dagar och så har man små växter sen. Hur gulligt, så vi får se om det kommer funka eller inte, jag hoppas det. Sen har vi min jätteorkidé. Den har en blomstång på gång här. Den har även den här blomstången och så har vi fortfarande lite blommor kvar. Det har vissnat några, men vi har ändå rätt många kvar skulle jag säga. Och de är så fina. Sen har vi även en orkidé här där det inte har hänt någonting. Och den här lilla gumsan, den har börjat vissna nu. Så den kommer nog ramla av alldeles snart. Jag har även en orkidé som hänger här uppe i taket, men det har inte hänt så mycket med den. Och här har vi min exotika. Alltså, hello, hello. Storleken på det här bladet är ju, alltså det är sjukt. Och kolla här då. Ja, det kommer mer. Jag har fått ta bort ett blad på den. Det jag tror det kan ha varit att det var lite för mörkt här inne. Men det kommer så mycket nya blad och alltså, nej, jag, vad ska jag säga liksom, jag älskar henne så mycket, hon är så fin. Sen går vi in till stora rummet och här, mina damer och herrar, här har vi Leslie. Som ni kanske såg i min vlogg jag la upp förra veckan, alltså hur fin. Jag är helt besatt, jag tycker hon är störtskön. Sen har vi min andra ormbunke som är här. Den har tidigare varit i luftfuktan, men jag valde att flytta ner den för jag känner att när den är där uppe så hinner jag liksom inte se den så mycket. Så jag har ju tagit bort väldigt mycket blad också för de var väldigt bruna på undersidan. Men jag tänker att är den neråt så ser jag inte det bruna. Och den har ju som ni kan se väldigt mycket skott på gång. Och här har vi min Bird of Paradise. Det här är det senaste bladet och det är så jäkla fint. Alltså jag älskar verkligen mönstren som kommer fram. Sen har vi en ny växt och det är min Marble Queen. Sticklingarna som jag visade tidigare, de kommer hoppa ner i den här krukan när de har fått rötter. Alltså kolla det här. Ser ni hur vitt det här bladet är? Åh, så fint. Vi har Alberti som har 1, 2, 3 vad jag kan se. Säkert mycket mer också. Alltså ni vet ju Alberti, han älskar ju livet. Och sen har vi min Lancifolia. Där har vi ett nytt blad. Vi har ett nytt blad. Sen har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 små blad. Så Lancifolia is kicking back. Vi har min watermelon som är så stor. Kolla här. Nu börjar verkligen bladen bli riktigt stora. Och jag måste faktiskt visa er stammen. Kolla här, det är som ett träd. Hur sjukt. Sen har vi min nervkalla. Och det här är det senaste bladet. Så fin. Och vi har någonting litet som börjar titta fram. Jag hoppas inte det är en blomma. Då choppar jag av den direkt.
Och sen har vi ju då de här växterna som antingen hänger i fönstret eller på väggen. Så jag brukar flytta ner dem för att slippa motljuset. Och det här är min Magic Star. Som trivs väldigt bra på sin nya plats. För det kommer nya blad. Och sen har vi min Marble Queen. Alltså, storleken på det här bladet är ju sick. Och hon är också väldigt variegated. Så fin. Det är ju egentligen en Snow Queen som jag har satt ihop med en Marble Queen. Men min tanke är ju faktiskt att ta så mycket sticklingar jag kan på Snow Queenen. Alltså ni ser ju. Och sätta ihop det i en egen kruka sen. Så att det bara är en hel Snow Queen. Sen har vi även min Manjula. Som trivs väldigt bra. Det jag har märkt med manjulen är att deras stammar är stenhårda. Det är svårt liksom att få någon ändra riktning när den väl har börjat växa. Och sen har vi även min Triostar. Som mår super och växer sig så himla stor. Jag längtar till nästa år när jag får ta och plantera om henne. Och här har vi de tre sista. Nu kan jag äntligen visa er att min Cora har fått sitt nya blad och det är rosa direkt. Så fint. Jag tycker som sagt personligen att de är mycket finare med så här gröna än när bladen blir så här rosa. Men jag är ju naturligtvis väldigt, väldigt glad för mitt nya blad. Jag har ju ett till här som håller på. Så det ska bli väldigt kul att se hur den kommer se ut när den är utslagen. Här bak har vi min White Star och jag vet inte riktigt hur den mår om jag ska vara helt ärlig. Vi har fått lite rosa på bladen men vi har även ett lite rullat blad. Och jag roterar den hela tiden men jag vet inte riktigt varför hon är lite onöjd med livet. Hon har inte fått några nya blad alls nämligen. Men man var lite tålamod också, det kommer. Och sist ut så har vi min Sabrina som ser så jäkla ledsen ut. Och jag fattar inte, jag vattnar. Jag ger henne luftfuktighet. Hon får nya blad. Men ändå är hon inte nöjd. Och jag är lite där nu att jag bryr mig inte så jäkla mycket längre. Jag orkar inte. Hon är väl inte fotovänlig. Men det händer ju en hel del som ni ser. Det är nya blad lite överallt här. Så att ja, hon verkar ju trivas men ser väldigt ledsen ut. Och det var min växtuppdatering för maj månad. Jag hoppas att ni tyckte om den. Glöm inte nu att ge den en tumme upp. Så får ni ha det jättebra och så hörs vi i nästa video.